Jag vill ha, för att min mage inte är tillräckligt kass. Fan, det här är ju livets dryck. Jag har inte druckit kaffe sen... Jag har fan inte druckit kaffe sen i morse. Frågan. Så det är in i en etta. Dukat då. Thieves in the night. Där tänkte vi att det där ska bli Sandman. Ja, men vi kanske fokar på det. Vi gör så. För då behöver då blir det lättare sen. Och för annars måste vi hitta så här ska vi göra. Har man inte podia så kan det bli rätt att trummisen det blir någonstans bak i garderoben. Ja, exakt. Det vart det lite mer... Eller så kan du sätta den i vinkel bakom så att han syns igenom liksom. Men det är bättre så här. Ja. Fan vad gött. Ja, nu pirrar det till lite. Ja, nu kör vi! Yes! Rullar vi! Och kom ju se från de gamla fänderna. Han är ju en dvärghög. Mm. Och det bara gick. Det är bästa. Det är bland det bättre jag sett. Det är fan vad det är. Och så tar vi lite vinkel på det. Så ja, precis. Tycker jag. Många gånger. Ja, det är... Ja, det är perfekt. Ja, vi gör det några gånger till det senare typ. Exakt. Men det är idén så. Det är perfekt. Fan vad gött det varma blänker så jävla gött i din guldiga mask där. Love it. Get my exercise. Här är tanken att man ska se nästan lite halv. Ja, en sån. Ah, yes. Så man, du känner lite på din innan du sätter upp på den. Ja, precis. Ja. Se hur långt det tar innan polisen ringer. Liksom. Ta en gitarrstol därifrån. Ha knäbben. Och sen är det bara att köra.